Under 2014 utbildade Helsingborgs stad alla sina drygt 9 000 anställda i klarspråk. Vi vill att våra texter ska vara vårdade, enkla och begripliga. Det var Sveriges största och mest ambitiösa språksatsning. Vår utgångspunkt var demokratin. Det självklara är att helsingborgarna har rätt att förstå vad vi skriver. Vi ville få till en ändrad attityd till skriven information att de som sätter sig vid tangentbordet ska fundera över både syftet med texten och vem som ska läsa den innan de börjar skriva. Cirka 1800 personer deltog i heldagsseminarier. Alla andra fick kunskap via en obligatorisk webbutbildning som passade alla oavsett utbildning och arbetsuppgifter. Gensvaret från deltagarna var översvallande positivt. Våra 9000 anställda har blivit medvetna om vikten av att skriva texter som är lätta att förstå och runt om i kommunen finns nu grupper som arbetar vidare med klarspråk. Vårt projekt har varit framgångsrikt. Vi har lyckats med vår ambition att ändra attityden till skriven information och vi har spridit kunskap om varför det är viktigt att skriva texter som är vårdade, enkla och begripliga.